Nu är det äntligen dags för Retrospelsmässan hösten 2024. Och jag kommer gå runt här och testa lite spel, prata med folk, lyssna på konserter och kanske köpa något roligt. Nu är det en timme kvar som öppnar, så jag tänkte att vi skulle kolla lite med säljarna, utställarna, se hur förberedelserna går och hur taggade de är. Häng på! Ja, nu är det full rulle här. Man ser att de alla håller på och förbereder. Vissa är ganska färdiga och vissa har inte kommit så långt än. Så jag hoppas de alla hinner i tid innan mässan öppnar på riktigt. Åh, massa snyggt spel. Kolla, han har jättemycket typ med fel. Går det bra för dig här? Det går bra. Jag börjar ligga i tidpass, men det är alltid tajt. Ja, jag förstår, jag förstår. Vad mycket roliga spel du har. Ja, men tackar, tackar. Vi har hela hyllorna här borta också. Åh, ja, du har jättemycket grejer. Kanske blir att jag plockar ut den här sen. Det finns även moderna spel här, inte bara retrospel. Även en del Switch-spel, spännande. Går det bra för er eller? Ja, det har jag. Är ni kommit hinna i tid? Ja, vi är redan klara. Ni klara, men vad bra. Jag har en överraskning. Eller i år, vi var ju här i juni. Ja. Och det är faktiskt, vi spelar av spelkonsol. Ja, ja. Nu kommer det ett överraskande moment i det hela. Asså? Slå tärningen, ja. Och du får så många spel till våra FIFA, sportspel överhuvudtaget. Ja. Till konsolen, då slår du tärningen. Man kan vinna upp till 6 spel alltså. Ja. Nej men gud, det är ju grymt. Visst är det? Så hör ni, fit. Ja, så passa på. Nej, men har ju Lego här. Ja. Vad kostar de här små gubbarna då? 30 spänn. 30 kronor styck. Ja, då köper man ett enkelt, vill ha lite billigare. Ja, man får lite mängder va? Kolla, jag hittar ett sklett här. Den gillar jag. Har ni någon drake eller? Mm, dåligt med drakar. Dåligt med drakar. Lite Star Wars. Lite Star Wars är nice. Oh. Lite Heroes. Ja, Heroes gillar jag. Har ni Superman? Spiderman? Ja, men gud vad kul. Är ni taggade? Kommer ni hinna i tid? Nej. Det går säkert bra, det går säkert jättebra. Tjena. Tjena, du känner Emil hade jag. Jajamän, jag känner dig också. Känner du mig också? Har vi träffats så många gånger? Ja, massa gånger. Massa. Jag jobbade för riktigt förr. Jo, men det är hur? Jajamän, jag har långt hår nu bara, så att man känner inte igen mig. Jag är väldigt dålig på ansikten, men ingen fara. Det kommer jag ihåg. Och du är här och ställer ut idag. Ja, precis. Vi får se om det är något som lockar. Batman. Lite av varje här. Åh, den har jag redan, men det är grymt spel. New Super Mario Bros. Ja. Enda Mario-spelet jag har med mig idag. Det är lite Switch. Ja, vad kul. Åh, det här har jag velat spela med Emil. Jag tror det är ett perfekt spel att spela tillsammans. Ja, det är ett riktigt bra två-player-spel. Det kan jag rekommendera. Ja. Känner du dig redo att ta emot besökare? Ja, alltid redo. Alltid redo. Det är perfekt. Ja, lycka till. Tack. Hej, hur går det för dig idag? Går det bra? Det går bra. Är du taggad inför mässan? Ja, men det är jag. Är du redo då? Ta emot besökare. Ja. Vad har du för grejer då? Vad funkar spel? Massa spel som har legat i hyllorna. Ja. Länge. Dags att få lite pengar för dem. Eller legat i hyllorna har de inte ens gjort. De har legat i källaren. Legat i en kartong. Tänker, nu är det dags att säga. Där gör de ingen nytt. Nej, eller hur? Nej. Så jag tänkte, nu träffar någon annan grej på nytt. Ja, men det är ju grymt. Det är så nu får jag stegen. Så jag bor ju här i Göteborg, så jag tänkte det är för dåligt att inte vara här. Eller hur? Ja. Vi är glada att du är här. Ja. Hoppas att det går bra idag för dig. Ja, att du får sålt mycket spel. Här har jag hittat en väldigt annorlunda konsol. Det är en Vectrex. Aldrig hört talas om, aldrig sett förut. Så jag tänkte, det här måste jag ju bara testa. Vi får se hur det går, helt enkelt. Hur gör man då? Kör jag nu? Jag kör. Okej, man kan åka upp och ner och man kan skjuta. Man droppar och man kan skjuta framåt. Okej, jag kan droppa. Okej, jag fattar, fattar. Droppa, skjuta framåt. Droppa. Ja, tajmingen är bara fel. Nej! Jag var för långsam, herregud. Och jag kan åka fram och tillbakaåt. Alltså det såg märkte jag inte ens. Jag trodde bara man kunde åka upp och ner. Men nej då, jag kan åka fram och tillbaka. Men det gör det lite lättare, tack. Jag vet inte vad som hände. Jag vet inte om det var jag eller om det var någon bugg i kontrollen. Men ni såg vad som hände, herregud. Vad var det? Jag tror att du fick slut på bränsle. Vilket är vad du har det sträcket längst ner. Jaha, det är klart jag fick slut på det. Hur får man mer då? Det där är en bränsletank när vi är på marken. Nej, missade jag totalt. Klart jag skulle tänkt på att man behöver bränsle eller vad det är. Men! Så tidigt kanske. Ja, det var perfekt ju. Oh shit. Men jag sköt. Bränsle, ge mig bränsle. Bränsle! Yes. 13 000 poäng. Perfect timing, såg ni det där? Oh my god, det är så himla bra. Shit, jag har ändå kommit ganska långt ju. Jag är imponerad på mig själv. Det var dålig timing, den då. Yes, nailade. Nej men jag åkte uppåt. Jag vet inte vad som händer. Ja, jag får fortsätta, okej.
Jag får en andra chans. Hur ska jag komma förbi det här? Okej, det gick. Yeah, vi tar dem allihopa. Och så bara ner. Det var för tidigt. Det var ganska kul faktiskt. Väldigt, väldigt udda konsol. Jag vet inte riktigt vad det här är. Men det var väldigt kul att få testa den. Jag har aldrig spelat förut i hela mitt liv. Och kolla vad jag hittade. Pokémon, jag älskar ju Pokémon. Jag öppnar ju Pokémon-kort på min YouTube-kanal. Så om ni vill kolla på det, checka in min YouTube-kanal. Så jag är väldigt intresserad av Pokémon. Nej men gud, kolla. Wow, jag vågar nästan inte röra de här. Kolla vad fina. Wow, vilka coola grejer. Jag vågar nästan inte röra dem. Kanske jag inte skulle gjort, men shit. Wow, kolla de här också. Gud vad fräcka. De kommer nog vara populära tror jag. De vill i alla fall jag ha. Jättefina ju. För de som känner till Gundam så är det samma sak. Fast det är med Pokémon. Jag gillar speciellt de här drakarna längst till höger där. Rayquaza, vi har Charizard, Dragonite. Charizard är ju såklart en drake som alla vet. Här har vi ännu mer tv-spel. Mycket spel att hitta på det som är bästa. Är du förvånad? Det är inte jag. Massa japanska spel har du också. Eller nej? Jo, här är japanskt. Gud vad kul. Det måste vara tröjor också. Vad är det här då? Always Awakening. Har du gjort de här tröjorna eller? Ja, vi har gjort de här spelen. Nej, ni har gjort de här spelen. Ja, precis. Wow. Vi har gjort ett spel som heter Alva's Awakening och något som heter Alva's Legacy. Och sen har vi släppt en box som heter Alva's Collection. Nej, men vad roligt. Vad är det för typ av spel? Gammaldags retro äventyrsspel. Ja, men pixlig plattformsspel. Så det kan man köpa här idag på mässan antar jag? Det kan man köpa, men det är väldigt begränsat. Jag har bara de här boxarna. Oj då. Det finns det digitalt att köpa. Jag förstår. Vad kul. Ja. Verkligen. Lycka till. Tack, tack. Åh, kolla, Zelda, vapensköld, Minecraft-vapen, här har vi Zelda-svärdet. Ser att du har lite intressanta mössor ja, här, lite polismössor och ja, det är faktiskt både polis, tull och ifrån olika militära enheter. Mm. Så vi har ju en militär kask, modell 1886 och manskap. Jämte där så har vi då en länsman. Och sen har vi faktiskt både ukrainska, fältarabaskra och ryska som har använts under kriget nu. Ja, okej. Okay. Sen har jag även då lite mer från både andra världskriget och Korea på våningen nedanför då. Ja. Har du gjort dem själv eller? Nej. Nej, det var jag inte. Det är faktiskt original. Ja, original alltså. Ja. Wow. Så det är inget fejk. Gör du mössor? Har du mössor och kostymer? Eller? Ja, i min butik i Skene har jag allt möjligt. Allt ifrån militär, polis, ordningsvakt, tull. Allt finns där. Roligt. Plus lite till. Ja. Senast i Jumsomligan köpte de in delar av sin utrustning, alltså polisuniformer och sånt, från min butik. Så om man ser på den filmen så finns det med. Och även när en blomstertid nu kommer, ja. De militära uniformerna de hade där kommer delvis från mig också. Nej, men vad häftigt. Så ja, Bolles möpkopp. Bolles möpkopp kan ni hitta på Facebook. Välkomna. Nu är dörren öppna och vi har de första besökarna inne på Retrospelsmässan. Det är väldigt mycket folk här, de är ute efter olika grejer. Så jag tänkte att vi skulle gå runt lite och checka in vibesen och se vad folk är ute efter. Hey, hur går det? Letar ni efter något speciellt här idag eller? Kika just nu, men man hoppas på att man hittar rätt saker. Ja, du bara letar lite, du har inget specifikt ute efter utan du bara... Ja, precis. Jag förstår. Hoppas du hittar något kul, verkligen. Ja, det är någon som har hittat något redan. Har du hittat något redan alltså? Ja, du köpt, vill du visa? Ja, visst. Det är mest PS1-spel. PS1-spel alltså? Ja, men där har vi några stycken, ja. Det är lite grejer som visst titeln för tidigare. Ja, okej. Ja, det spelar jag när jag var liten. Det är jätteroligt. Ja, men vad kul. Det är ju vissa spel som man hade när man var liten som har liksom fått lite. Nej, så är det. Jag har inte heller kvar alla mina, tyvärr. Vad kul att du hittade lite idag. Ja. Vill du köpa ännu mer idag, eller? Ja, det blir lite till. Ja, mest spel, ett av spel, eller? Ja, lite spel, potentiellt någon konsol också. Och någon konsol till och med. De säljer konsol där borta. Om du köper konsol så får du rulla en tärning. Och så får du några sportspel beroende på vad du får på tärningen. Ta de här borta, så kan du kolla. Om du är intresserad av sportspel så är det något att... Ja, det får jag. Ja, det ser kul här då. Här har vi fler som letar febrilt efter favoritspel.
Hittar ni något kul eller? Ja. Ja, alltså, det tänkte vi köpa. Ja, men det är bra. Det är jättekul. Har du spelat innan eller? Ja. Ja. Du vet att du gillar det? Ja. Ja, men då är det lätt fynd. Ja, här kan man också testa på lite olika spel. Här är det redan några som sitter ner och testar lite olika spel. Det finns ganska många olika spel. Det finns arkadspel och sånt. De har vi inte kollat på än, men det ska vi göra. Här har vi ett racingspel. Det är Sega Rally. Jag har inte spelat så mycket Sega-spel. Jag har aldrig spelat det här spelet. Jag väljer mig av att spela Mario Kart på Nintendo. För att se om jag är lika bra på det här Sega-spelet. Aldrig spelat förut. Var är start? Där är start. Nu kör vi. Se, där kommer vi gå. Ja, det kommer säkert inte gå bra. Alltså, jag har seriöst ingen aning hur man gasar. Men okej, nu kör vi. Det var inte så man gasade. Där hittade jag gasen. Okej, nu kör vi. Åh, herregud. Allt är så inzoomat. Oh my god. Och så svänger vi. Och vi svänger. Åh, vad bra det går för mig. Och jag är ju grym på det här. Wow! Åkte in i väggen. Är det min motståndare? Ja, just det. Jag visste ju inte hur man gasade. Åh, jag åker förbi honom. Ja, jag leder. Oh my god, jag är ju grym på det här. Kolla. Woo! Åh, det går för fort. Det går alldeles för fort. Jag kör 200 km i timmen. Och det går bara snabbare. Åh, nej. Är det någon mer bil där framme? Det ser ut som det, va? Ligger jag inte etta eller? Vad är det här? Ha? Jag ligger 14 och 15. Nej, det var inte så bra som jag trodde det var. Men nu kör vi förbi honom. Nu är vi på 13:e plats. Och nu kör vi lite out of bounds. Och nu kör vi in i väggen. Åh, herregud. Nej, det går alldeles för fort alltså. Jag vet inte om man kan slida eller så som man kan i Mario Kart. Ja, jag kom inte sist i alla fall. Oh my god. Det är den bästa animen som finns. Det är den bästa animen, verkligen. Är det en kudde eller? En kudde? Det måste jag ha. Gud vad klockret, en One Piece kudde. Åh, men titta, här finns en One Piece mugg också. Se om jag lyckas lyfta upp den. Titta där. Gud vad awesome, shit. Ja, jag älskar verkligen One Piece, det är den bästa. Gud vad kul att hitta. Här har vi pins och grejer. Där, Pokémon. Det är ju ganska nice. Det är inte så himla dyrt heller att köpa en pin som det är att köpa tv-spel. Så det kanske man faktiskt skulle kunna gå hem med en pin idag. Kolla Sailor Moon. Sailor Moon, min vän. Går det att se vad som väntar dig? Fri stjärnorna. Så lite patches och grejer också. Den här är ju klockren. I hate all of you. Den var ju klockren. Oh, det är Charizard! Chibisard. Den, ja. Den, vad kostar de här? Ja, det står det ju. Men gud, den var jättegullig. Det kan hända att jag köper den faktiskt. Åh, nej men, köpte du det nya spelet? Jag gjorde det. Du gjorde det? Ja, det är det gamla, sa de ju. Det nya har inte klart än. Nej, men du har inte spelat det heller, eller? Jag har inte spelat det heller, nej. Du, men det fanns bara två boxar, så hade jag. Nej, det fanns... Han hade 10 totalt idag, tio eller var det? 10 okay. Totalt idag. Ja. Så att, nu är det bara 9 kvar då? 4 kvar, för det var 5 andra kanske. Oj då, men vi har ju precis öppnat ju. Ja, precis. Ja, det gick fort. Är du taggad på att spela nu? Ja, det är kul att testa i alla fall. Ja. Vi ser hur det är. Kul att du fick en av. Nej, tack så mycket. Tänkte jag skulle testa ett spel här. Jag hittade ett spel som heter Kato Ken, verkar det heta. Jag vet inte, aldrig sett förut. Kato-chan. Kato-chan and Kato. Vi hittar båda chan. Ja, jag vill se hur det går då. Jag får välja här. Ja, men vi tar väl den första här. Det blir jättebra. Jag har ingen aning vad det här är för spel eller vad man ska göra. Men här ringer telefonen. Okej. Okay. Moshimosh. Doshita. Oj då. Sara, var det? Det går för fort. Jag kan läsa japanska, men inte så fort. Okej, jag hoppar. Sparka. Okej, okay, nu kör vi. Ja, det är en pervert som piar. Ja, okej. Han kissade som gud. Jaha, en skann alltså. En skann! Åh, bin. Åh, man kroppar på den som i Mario. Det är väl väldigt tur det. Det är lite som Mario det här, typ. Och den fick jag inte röra. Nej, jag ser inget bra ut. Jag kommer dö! Han bajsade! Hur hoppar jag över den då? Åh, jag kan sparka sönder den! Åh! En hund! En farlig hund! Ja, det känns precis som Mario det här. Hoppas jag klarar första banan. Nej! Är det färdigt snart? Åh, en till skann! Han hade ingen... kompis. Var det min kompis? Aha. Det var en annan chans. Ska jag dö här eller? Wee! Det skulle jag inte. Det gick jättebra. Vi testar en gång till. Wee! Oj, det var en checkpoint här. Jag behövde inte börja från början. Nämen. Hej kompis. Varför har du inga byxor på dig? Hur ska jag hoppa över här då? Aha, man skulle bara sparka i luften och så kommer det en hidden platform.
Åh, så kunde jag tappa på fågeln. Det är ganska kul faktiskt, men jag är inte så bra på det. Det är väl så första gången man spelar ett spel, då är man inte så bra. Jag gillar att när man tar damage och bajsar man. Alltså det här spelet är väldigt skumt alltså. Jag hoppas att banan är slut snart, så jag kan i alla fall säga att jag klarade första banan. Här kan jag gå på toa om jag behöver bajsa. Banan är slut snart. Åh, kan inte jag nå den? Hallå? Nej men så försvann den! Elakt. Åh herregud, nu dör jag snart. Nu är det kört. Ja, det gick ju sådär, men det var ganska roligt ändå. Är det game over på det? Ja. Game over! Ja, det är så när man testar spelet första gången. Det brukar inte alltid gå jättebra. Ja. Nej, men har du hittat något kul här? Vill du dela med dig? Vad har du hittat? Jag har hittat Minecraft Story Mode och Saints Row 2 till Xboxet. Vad roligt! Var du ute efter dem eller var det bara surprise? Att... Jag är ute efter det här för det mesta, men det här hittade jag som överraskning. Så kul! Jag är det något mer du är ute efter här idag? Nej, det är det riktigt. Nej. Bara kolla runt lite. Du får se om du hittar något kul helt enkelt. Absolut. Ja, lycka till! Tack! Ja, men jag har köpt. Alltså du har redan köpt det? Ja, jajamän, jajamän. Var du ute efter det idag eller var det? Ja, en fin box i alla fall. En fin box ja, är det viktigaste. Precis, ja, precis. Den är hyfsad. Ja, den var ganska bra ju. Ja, det är svårt att hitta bra boxar då, det är det verkligen. Ska du fynda mer spel idag? Ja, jag är sugen på den här. Men kan jag vara för på den? Ja, den var ju till och med inboxad då. Ja, extra fin. Nej, men jag ser någon som har fyndat Pokémon här. Är det du som ska köpa den? Gillar du också Pokémon? Ja, såklart. Ja, jag tänkte kanske köpa till en kompis, man vet inte. Du är med och samlar på det, så det är självklart. Och du saknade silver, eller? Ja, jag har guld. Ja, okay. Alla gamla förutom guld. Förutom silver och kristall. Ja, men då har du bara kristall kvar nu då? Ja, den är kvar. Hoppas du hittar den. Ja, det var dyrt. Ja, jag förstår. Alltså det är så. Ja. Gotta catch them all. Vad kostar den då? Den här? Ja. 300. 300? Ja, vad kostar kristall då? 3000. Nej men gud. Det var alldeles för mycket pengar, herregud. Vilken tur att... Jag skulle säga att jag har den, men nu blir jag lite tveksam faktiskt. Silver har jag dock. Nu står jag här med arrangören för Retrospelsmässan. Hur går det egentligen? Jo, men det går bra. Folket rullar på och det är god stämning. Och, ja, nej, det rullar på bra helt enkelt. Ja, du känner dig taggad. Ja, absolut. Supertaggad. Ja. Så jättekul. Ja, alla konsolerna är igång, alla arkaden och flipperna är igång. Och ingenting rullar. Som inte funkar, inget som krånglar. Nej, ingenting än så länge. Ta i trä, får säga. Det kommer säkert komma något så. Eller hur? Det är alltid något gammalt näs som brinner upp. Det låter bra. Har du hittat någonting som du ska fynda här idag? Inte än. Nej. Men jag är lite sugen på att hitta något roligt GameCube-spel tror jag. Ja, GameCube-spel. Ja, hoppas att du hittar något kul. Ja, det... Jag själv hoppas jag hittar något spel här idag som jag kan ta med mig hem. Ja, precis. Så ja, nej, det är väl det som jag kikar efter. Ja. Kul, lycka till. Hoppas du hittar något kul. Tack så mycket. Tack för att vi fick prata med dig lite. Hej. Jag har en fråga också lite snabbt. Ja. Jag såg att du handhar ju arkadspelaren här bakom. Ja. Det fanns en liten lapp att man kunde hyra eller köpa. Ja. Och då är det dig man kontaktar när det gäller dig, så. Ja, precis. Vad ligger priserna på? På ett ungefär? Runt ett sånt arkadkab kostar väl kanske 20-25 000 ungefär. Billigt, väldigt billigt, väldigt billigt. Vad kostar det att hyra då? Inte så billigt. Hyra är billigare. Det beror på... 10 000. Ja, precis. Nej, det beror lite på hur länge man ska ha det och vad det är för event och lite sådana grejer. Ja, spännande. Det kan man hyra eller köpa utav Retrospelsmässan. Det finns ju en del flipperspel och arkadspel man kan testa här på Retrospelsmässan. Och det är ju redan en del folk som har hittat de här maskinerna. Så just nu kan jag kanske inte testa något för det är väldigt fullt här. Men ja, det finns väldigt mycket kul. Så hoppas att jag kommer kunna få testa lite om en stund i alla fall. Har du bra eller? Vinner du? Ja. Ja, men det här klarar du. Kom igen. Åh, kolla alla ljusen! Det betyder att du vann! Det betyder att du vann! Nej, men här har vi ett som är ledigt. Ska jag köra eller? Ja, gör det. Hur kör man då? Jag vet inte vad jag gör. Ska jag trycka på den bara för dem, eller? Oj, jag låter på den. Här på sidan, okej. Det var länge sedan jag gjorde det här. Det var länge sedan. Oj. Nej. Okej, bättre lycka nästa gång. Jag får massa bonusar här uppe. Jag får febrilt med poäng. Oh, nice. Level 2. Åh nej, vad händer nu? Åh, herregud. Jag har ingen aning vad som händer, men det var någonting coolt i alla fall. Nej, precis det hände något coolt. Level 3 då. Kan vi komma till level 5 i alla fall? Åh, vi får flera bollar.
färdigt på boll! Nu är det dubbelt upp här med två bollar. Nej! Ja, oh, jag har en kvar i alla fall i spel. En boll kvar. Nej, där förlorade jag den också. Oh, nej. Men jag har 6 miljoner poäng, så det var inte jättedåligt. Jag gillar verkligen det här. Jag älskar ju Spider-Man och det här var ju Venom. Venom-flipperspel. Jag såg inte ens när jag valde det, men det är ju Venom och han är från Spider-Man, så han är väldigt cool. Indiespelsrummet. Här är det massa olika spelutvecklare som är indiespelsutvecklare som har tagit med sina spel och visar upp på mässan. Jag hoppas att jag kanske får testa lite spel. Jag tänkte att vi skulle gå och checka läget med dem och se hur det går för dem. Vad de har för roliga spel. Vad har ni för spel här då? Myrmidon Phantom Protocol. Aha, vad är det för typ av spel då? Det är ett real-time tactics-spel. Så att det spelar lite samma som du kanske kör till real-time strategy som StarCraft och Warcraft. Det är väldigt tids och väldigt, du kan inte planera eller ha tid att tänka särskilt mycket. Nähä, det handlar mer om att du är väldigt aktiv. Vårt spel är samma, det spelas alltså i real time. Så du har inte oändligt med tid. Nej. Men vakterna som du i det här spelet försöker ta dig på, de samlar inte resurser, du har inte den här tidspressen. Nej. Så att du har tid att planera och målbilden är ändå att du ska kunna spela hela spelet med en kopp kaffe i vänster hand. Bara med musen om det skulle vara. Okej, spännande. Ditt största verktyg som sagt är att titta på vad vakterna ser. Och den bästa featuren vi har, eller vad vi verkligen försöker utmärka oss i, jämfört med de tidigare spelen i genren, är att vi kan hacka saker och ting. Jaha. Så, nu gjorde jag lite ljud så att om vakterna tittar bort och så kunde jag smyga förbi. Ja, va? Spännande. Får jag testa lite eller? Ja, visst. Och så måste jag hacka här då. Hur gör man det då? Åh, nu går jag igen. Ah! Där har den liten jaha. Du kan testa gå lite ifrån. Ah, nej. De dödar mig. Skjuter han på mig fortfarande? Nej, de går efter mig. Nej, jag kommer ju förlora direkt. Här är en viktig tutorial för att kunna planera sig framåt. Så om du trycker på H, H som är highlight, så kan du se. Och då finns det gröna objekt som är du. Gula är saker som du kan interagera med, alltså dina karaktärer kan gå fram till. Och röda fiender. Och röda fiender har en vision cone som du kan se vart de ser. Eller klickar du på dem på vänster med vänster så ser du vart de tittar. Nu ska du bara ut. Exiten. Ah! Spring! Ah! Amen! Jag gjorde det! Aha! Jag distraherade dem. Och då kunde jag... Nice! Okej, du måste bara på typ 5 sekunder. Det första var i det här rummet sen. Alltså, jag är bra på det här spelet, säger du. Alltså. Nu kommer den sista bulletin, men jag tror larmet kommer gå igen. Ja. Dash. Du kan trycka på F för att dasha. Den kan bugga ju lite så. Ah! Ah, där låg jag. Spännande, vilket spel alltså. Du är jättebra. Tack! Du vet att jag håller med om. Ja, men vad spännande, det var jätteroligt ju. Du var skitbra. Det var riktigt bra. Det säger du va? Nej. Här på Retrospelsmässan kan man även tatuera sig. Vi har en tatuerare som är här och tatuerar det riktiga tatueringar. Jag trodde först det var såna här fake tatueringar, men det är riktiga tatueringar. Och man kan få precis vad som helst om det inte finns här, så det är bara att fråga honom. Jag har sagt att jag vill ha en drake, men jag kommer inte tatuera mig idag. Men det är väldigt coolt att man kan. Och jag har tagit ett sånt här litet business card, för jag vill verkligen ha en draktatuering någon dag. Så att det ser jag fram emot. Ska du tatuera dig? Jaså, på riktigt? Ja. Nu? Här och nu? Nej men gud, vad ska du ha då? Jag ska ha Puma-loggan. Jaha! Jag älskar Puma. Jag tänkte att jag skulle testa lite arkadspel, men just nu verkar det vara fullt. Det sitter massa människor här och testar och spelar. Här borta fast det var ett som var ledig. Okej, ska vi se. First try. Jag har ingen aning vad jag gör! Vadå ready? Jag är inte ready! Åh, där skjuter man. Åh, så byter man. Okej, jag fattar. Ah, det här går ju galant. Jag är ju grym! Jag är bäst på det här i hela världen. Världsrekordet kommer slås idag. Nej! Va? Jag spelade ju perfekt! Jag förstår ingenting. Skjuter de bara en gång? Okej. Bara en gång. Så man måste bara vara snabb. Player 2 spelar lite bättre än Player 1. Båda är ju jag, så det är... båda har ju gått för mig. Men... ah! Klarade jag mig? Jag gjorde det! Woo! Jag är ju bäst ju, herregud. Play 3, det var gud. Jag måste spela alla. Jag sitter inte jättebra nu för Play 3, men... åh gud, tre ormar. Åh nej! Nu ska jag klara det.
finns ingen chans att jag inte klarar det nu. Jag tror på mig själv, och när man tror på sig själv då går allting. Ja, ser du? Inga problem. Så länge man tror på sig själv så kan du läsa vad som helst. Hej, går det bra för er eller? Ja, tack. Stora ruschen har lugnat sig lite nu. Ja, men vad skönt. Precis nu. Sitter du här och sticker alltså? Ja. Säger du någonting som du har stickat eller? Inte här. Nej, men det borde ju göra. Det är ju perfekt liksom att du sitter här. Och... Men du gör på andra ställen alltså? Ja, lite grann. Ja. Du har stickat den som du har på dig. Jajamän. Ja, jättefin ju. Ja. Men du borde ju sälja, du borde ju ha lite här. Så kan du sitta och promota när du sitter och stickar. Det hade varit perfekt ju. Det går inte riktigt ihop med övrigt sortiment då. Ja, men du får sticka någon Mario eller hur? Det går att läsa liksom. Och här har de mer bröd. Här finns ännu mer bröd. Ja, Carcassonne, det har jag spelat väldigt mycket med min familj. Det hade vi när jag var liten. Men vi kallar det inte för Carcassonne. Nej, vad kallar vi för? Vi kallar det för kartong. Men det var någon insekter som inte kunde säga Carcassonne, så de sa kartong, så vi kallar det för kartong. Men det är väldigt roligt spel faktiskt. Där man köper expansioner och man bygger upp en stad och ja, det är jättekul. Nu är det någon som håller på här och tatueras. Och vi pratade ju lite med henne innan och hon sa att det var okej om vi filmade lite. Så vi får se hur det går för henne. Jajamän, är du färdig redan? Jajamän. Det gick ju fort. Wow. Gjorde du ont eller? Jag är på somna. Jag har det här på ryggen. Åh herregud. Åh drake! Oh my god, min första tatuering ska bli en drake. Det har jag bestämt. Jag ville ha en här, ja. Så jag tänkte jag skulle börja kanske med en liten först och inte köra hela armen. Inte, men nu tycker jag ska köra... Inte en liten drake. Ja. Nej, det är ju lite. Men jag vill ha draken från varmen så här. Kan jag göra som jag? Ja, precis. Som med flammor eller någonting. Lite. Ja. Men en hel drake går inte lite. Nej. Min syster har små, men de är mer som en fågel, eller du vet, hon har små, för jag fick inte små så. Man kan ju ha små silhuetter kanske, små drakar, men det är snyggt också. Det känns dumt att köra hela överarmen, första tatueringen. Vi har ännu mer indiespel att testa här på Retrouppsmässan, och här har vi ett spel som heter Project Solar. Vill ni berätta lite om ert spel? Ja, så det här är ett open world pusselspel där du spelar som Ray, vår lilla robot där borta. Vi har massa gula stickers på honom också. Och Ray har då förlorat sitt minne och är på den här andra planeten då som människorna ska flytta till. Ja, okay. Mm. Men han vaknar upp, har tappat minnet och märker att ja, människorna skulle ha flyttat upp för flera hundra år sedan. Jaha, något har blivit fel helt enkelt. Precis, något har blivit fel. Så nu så ska du liksom lösa pussel och ta reda på vad som har hänt och få tillbaka ditt minne helt enkelt. Ja, okej, spännande. Jag är lite robot liksom. Han är väldigt gullig med sina små ben. Ja, verkligen. Så du ska ta upp det andra batteriet som ligger där. Jaha. Och när du tar upp två batterier så kan du istället för att bara liksom putta så kan du även dra tillbaka dem. Ah, okej. Okay. Lådorna då. Så går du till den andra lådan och så ska du försöka dra den. Ja, ah, jag läste det. Nice. Och nu kan du putta den in dit då. Den? Ja, precis. Ah, okej, okej, okej. Åh jävlar, vad fort det gick! Nu har jag inte berättat. Nice. Nu ska du ta det igen och så ska du till det sista pusslet innan du är klar. Perfekt. Ja, så jag den är lite klurig kan jag säga. Nej! Den har jag lite svårt för den. Du har det svårt med den. Ja, jag har det svårt med den. Jag kommer aldrig lösa det här. Färre. Jag kan hjälpa dig om du är get stuck. Men lite kul att se dig titta lite grann. Ja, det tycker du. Men här kan jag inte plocka. Nej, det finns ingenting där. Ja, men gud. Jag skulle rekommendera att plocka den sista. Längst bort? Längst bort, ja. Men om jag sätter in ett batteri i den som inte har någonting, händer det något då? Mm-hmm. Jag fattar lite för mycket. Nej, men okej, nu är jag nästan framme. Men det här ja, den har inte heller ett batteri. Exakt, ja, jag fattar. Då testar vi med den här första. Måste du skjuta med en spruta? Hoppas att det var så. Ja, det bästa alltså. Oh. Ett sista steg. Nej. För det är att få in batteriet på den sista där. För det är den som... Ja, jag fattar. Då måste vi hämta ett batteri, för den har inget batteri. Exakt. Ramlar inte ner. Okej, vi går runt den. Löste jag det? Du löste det. Så nu går du bara visst på vår linje. Nice! Ja, jag var lite nervös. Ja, hoppa. Nej, jag löste det. Kul att få testa spel som inte ens har kommit ut än liksom. Mm. Nice! Jag gjorde det. Du gjorde det. Tack så mycket. Ja, tack.
Ja, lycka till idag då. Tack så mycket. Och lycka till med att utveckla spelet. Tack så mycket. Det kommer gå jättebra. Tack. Alltså jag älskar ju drakpokémon. Så gullig. Jättesöt. Har ni sålt mycket idag eller? Ja, det rullar på. Pokémon är populärt. Ja, och sen är ju typ de enda som har det. Ja, jag sa det. Detta, så... Nej, precis. Nej, det är roligt att folk kan se hitta någonting nytt. Ja, ja, men det är bra, det är bra. Det är byggda, så där går det allt på. Här är jag. Där är jag. Det är jag. Eller rättare sagt, nej, här är jag. Där är jag. Du har hela utvecklingen där så att... Ja, jag har det, va? Där är den också. Nice. Åh, gud vad söta. Ja, kanske jag köper den då. Jag får tänka på det lite. Tack. Mitt namn på YouTube är ju Sasandara och Hydreigon, som jag visade precis en plushie, heter Sasandora på japanska. Så där fick jag mitt namn ifrån. Jag bara flyttade på två bokstäverna från Sasandora till Sasandara. Så jag är Hydreigon. Ja, helt enkelt. Hej! Har du gjort de här grejerna? Det är faktiskt min sambo. Din sambo har gjort de här? Ja, vi går och äta lite. Ja, vi går och äta lite. Så... Det är hon som gjort allting. Wow, kolla! Gud vad coola! Mitt Pokémon och så de här klockorna och det. Jajamän. Hur gör man dem där? Det kanske inte du vet, va? Det är foxy och så är det formad. Mm. Så är det någon bild och lite färdela pärlor i den. Och ja, eller hur? Det ser ut som det. Lägger man ner den så kör lite foxy och så är det ju marmoreringen och hur. Ja. Lite vad han då drar med pensel och något sånt. Ja, jättekola ju. Wow. Ja, det är riktigt. Jag hittade Pokémon-kort. Det fanns inte jättemånga, men jag hittade den här. Och sen har de Charizard. Och sen har de ett guldigt energy-kort. Nice. Kul att se Pokémon-kort. Jag har hittat ett väldigt spännande arkadspel här som heter Hyper Bishi Bashi Champ. Det är ett partyspel typ, man ska egentligen köra det med kompisar, men nu ska jag testa det här helt själv. Får vi se, jag har ingen aning vad jag gör, så vi får se hur det går. Vi tar random, det blir jättebra. Seek the kitten's attention, ja men okej. How to play, tack. Jag fattar. Button mashing. Ta den då katten, ta den då. Perfekt. Nice. Det måste ju vara grymt. Rekord tror jag slog. Bera, han kan vara jättesnabb. Vad är det här? Hallå eller? Ja, ser du det? Vi testar en annan då. Oj, det finns olika svårighetsgrader här ser jag. Vi ska inte ta en av de här är nog jättesvåra. Stage 2. Okej, jag ska laga mat. Jaha. Jag är inte helt säker på att jag förstår vad man gör, men vi kör. Oh, perfekt! Yeah! Nej! Oh! Nej! Nej! Det går för fort! Missade totalt! Ja, men det här är lite kul. En sån här kanske jag ska köpa med mig hem faktiskt. B-rank på den med. Ja, I'll take it. Stage 3. Vad jobbigt att täcka. Yay! Kom igen, S-rank nu. S-rank. Åh, oh, vad söt hon var då. A-rank. Minst A-rank. Jag måste slå mina rekord. Yes! I got it! Nice! Nu står vi här och väntar på en konsert. Det är Press Start som ska spela lite musik för oss. Jag har ingen aning om de kommer spela, om det är spelmusik eller om de har skrivit egen musik. Jag har ingen aning, så det ska bli väldigt spännande att se och lyssna på dessa musiker. We'll be right back.
Då står jag här med Press Start som precis har haft en konsert för oss och spelat lite olika tv-spelslåtar. Ja. Ni var ju grymma, vilken härlig tack stämning. Tack. Hur länge har ni spelat ihop då? Oj. Två år eller det här projektet? Det här projektet, sen har vi... Vi är vänner sedan gammal, så vi har spelat mycket i andra precis sammanhang. Ja. 19-årsåldern, något där. Ja, ni har känt varandra länge då. Jag har känt varandra länge, men det här är... Det är ganska nytt ändå. Ganska nytt, ja. Typ hur två år, kom ni på den här idén att ni skulle göra sånt här liksom? Jag var ute och cyklade på sommaren. Ja, men det är en sån liksom anekdot. Jag var ute och cyklade och så hade jag på lite tv-spelsmusik i öronen och så bara kom det till mig. Det här vill jag göra. Det är jäkligt kul att göra. Ja, ni var verkligen grymma. Ja, ni var verkligen jättegrymma. Ja. Men om du behöver en saxofonist så är det bara... Asså, det är bra. Men du lovar inte för mycket. Nej, jag tar tillbaka det. Varför spelar ni ingen Zelda då? Ja, Zelda, den har vi kvar i... Den finns på repertoaren. Men nej, det var tidsbrist faktiskt. Ja, lite tidsbrist. Hitta detta. Vilken är bästa Zelda-låten att lira då? Main kanske. Hyrule Field är ju grym också. Jag vet inte. Ja. Nästa mässa kanske. Ja. Nästa mässa blir definitivt Main Team. Absolut. Nu når ni det. Nu når vi det. Brukar ni spela på mässor och så mycket förut? Eller är det första gången? Andra spelningar. Alltså, vi är inte. Nej. Så det hoppas på fler mässor. Då är det verkligen imponerande. Absolut. Jättekul att ha er här. Ja, men jättekul. Grym mässa alltså. Skitkul. Nu står jag här och ska testa ett spel som heter The Prisoning och det kommer ut nästa år. Och de har redan sålt en del exemplar av ett tidigare spel som vi haft, antar jag. Ja, precis. Alvas Legacy, Alvas Awakening. Ja, och de har sålt alla exemplar de hade med sig. Så ska jag testa det spelet här. Han säger att det är ganska svårt, så vi får se hur det går för mig. Men det går säkert bra för jag är en pro-gamer, det vet ju alla. Okej. Okay. Titta, jag kom igenom första delen, det var ju inga problem för mig. Akta dig för den gröna där. Ja, jag ser det. Vi tar det här hållet. Akta dig för allt helt enkelt. Akta dig för allt som rör på sig och så skjuter de på den ut. Precis. Perfekt timing. Perfekt timing. Ja, det är ett svårt spel, men för varje gång man kör så lär man... Ja, men det är så det är med svåra spel. Ja, men herregud, missar jag hoppa. Så blir man bättre och bättre och så ska du klara det. Ja, men det är så det är med spel. Det är det som gör spel roligt. Nej, men jag kommer igenom andra rummet också. Oh shit. Ja, det är riktigt svårt. Nej. Man bara lite försiktig och bara... Nej, jag så skeppar han på mig! Men det är ju kul! Får jag börja från början? Ja, men vi kör tredje gången gilt. Tredje gången gilt. Men det är tanken är att man ska vilja fortsätta. Ja, men det är det. Direkt när man dör så vi sparar av direkt. Så känner jag direkt att jag nu ska jag bara bli klar där liksom. Det här råkar vara en av de svåraste rum, men de slumpas också rum. Så ibland får man lite lättare rum, ibland får man svårare rum. Ja, så jag har otur ändå. Jag är inte bara dålig liksom. Nej. Det är ingen som har klarat det här. Ingen som har klarat det. Nej, det är klart att vi klarar det. Man behöver bara vara bra liksom. Ja, precis. Och köra mycket. Det är så det är med tv-spel. Man måste köra nöten liksom. Precis. Ja, det är svårt. Så när han skjuter igen kan hoppa lite. Så till slut blöjer igenom bara. Och sen så slut försvinner alla. Nej! Okej, en gång till. Ja, men det är roligt. Det är ju det som är det viktiga. Man känner att man vill inte ge sig liksom. Okej, sista gången. Jag kommer aldrig gjort. Men det var hoppade på jättemycket. Oh my god! Ser du? Shit, vad bra jag är! Yes, jag klarade det! Åh, gud vad skönt! Det är bara 10 likadana svåra rum till. Det är nästa checkpoint. Ja, men det är ju roligt det här. Ja. Shit, jättekul. Kan man hoppa på allt? Nej, man får liksom gå in där. Ja, men det var... Nu är jag upp, men jag klarade rummet i alla fall. Tack så mycket för att jag... tack för att jag fick det. Det var jättekul faktiskt. Det måste ni checka in, absolut. Här har jag hittat ett till arkadspel. Nu är det nästan slutet på mässan, så det är inte så många här och därför så är de flesta arkadspelen lediga, så äntligen kan jag spela ett litet spel. Här har vi ett spel som heter Demon's Soul, heter det va? Nothing Demon heter det, så jag tyckte jag skulle testa det.
Och det här spelet finns bara på arkadspel. Du kan inte spela det någon annanstans. Demon Front var det. Demon Front, det var ungefär det jag sa. Som vanligt har jag ingen aning vad jag gör. Men vi hittar väl på något här. Kul att spela spel, jag inte har någon aning om vad jag ska göra. Han bara hoppar sig själv. Okej, okay, jag skjuter. Dö då! Dö inte! Okej, han dog. Och jag kan gå, shit. Kan jag hoppa? Nej, jag bara skjuter. Och ducka. Ja, jag fattar. Det är ett skepp som kommer lastat med massa fiender. Som jag ska ta ner. Press start står det fortfarande, men jag kör ju. Jag tror jag kör. Jo, jag kunde hoppa. Och jag hittade hoppknappen. Jag har försökt innan, men det hände ingenting. Yes! Går det bra för mig eller? Jag hoppas det. Ha, ingen kan döda mig. Shit. Ja, så skjuter de bomber. Oh my god, allting händer på någon. Bakvägen. Det kanske man ska göra, slå han i ryggen. Yes, det var lättare. Han skjuter bomber. Jag hoppar över. Nej, han skjuter i luften. Jag fick inte bli som blev vapenet eller vad? Nice, fick ett gott vapen. Supervapen fick jag. De kastar bomber och det händer tusen grejer och det var sista livet. Men det var kul. Jag tror jag måste ta ner det här skeppet där uppe alltså. Men det bara kommer med fina! Fina överallt ju, herregud. Herregud, vilket spel. Helt galet. Det är så här kortspel är alltså, helt galna. Nej, men skeppet kan döda mig också. Ja. Att jag ens får fortsätta, det är ganska snällt faktiskt av spelet. Jag antar att jag ska besegra det där skeppet längst upp, men I don't know. Och jag får vidare! Jag klarar det! Det känns bra! Även om jag fick en continue typ 10 gånger, men jag kom vidare i alla fall. Men det var en väldigt rolig spel faktiskt, rekommenderar jag. Nu är dagen snart slut, Retrospelsmässan kommer stänga, men den är öppen igen imorgon och jag har haft så himla kul idag. Jag är ganska trött, det har varit ganska många timmar, men jag har pratat med väldigt mycket folk. Jag har fått testa nya spel, testat arkadspel, flipperspel, spel som inte ens har kommit ut än. Ja, det var väldigt kul. Och jag fick se den där underbara konserten och prata med dem. Det var väldigt, väldigt roligt. Jag hoppas att imorgon ska bli lika kul som idag. Det blir kanske lite nytt imorgon. Det kommer vara ett musikquiz som jag kommer med. Jag hoppas att jag vinner. Det kommer jag säkert inte göra, men man vet aldrig. Så jag är väldigt taggad inför imorgon. Men det har varit väldigt kul idag. Jag hoppas att ni som tittar på videon också bli inspirerade av att komma på nästa mässa. Om ni gör det så kommer ni såklart träffa mig där. Och jag kan säga att jag tycker definitivt att ni ska gå på nästa mässa. För det har varit väldigt, väldigt kul idag.